otroligt! Men nu har vi just börjat älska. Och ni vet hur det är när man precis har börjat älska. Då vill man aldrig sluta. Så vi ska göra det en gång till. Nu ska vi skjuta iväg samma önskan igen. Och nu till våra drömmar. Och drömmarna är så stora och så många. Så att vi behöver verkligen ta in er på hela vårt hjärta. När jag ser er, vet ni vad jag tänker på då? Jag tänker på kaniner. Faktiskt. Man brukar ju säga det. Varför är kaninerna så många för? Jo, därför att de har så roligt. Varför har kaninerna så roligt för? Jo, därför att de är så många. Precis som vi. Okej. Har ni laddat hjärtat? Fantastiskt! Ni har verkligen älskat er genom livet. Nu ska vi skjuta iväg den här kärleksraketen en till gång. Och nu ska vi göra det med det största, mest fantastiska, kärleksfulla kärleksbråd som ni någonsin har hört. Jag litar på er. Ge hela hjärtat en chans. Det kommer att bli som en gåva till er själva. För det kan komma någon dag när ni är lite ledsna. När ni behöver verkligen lite uppmuntra. Då kan ni bara tänka tillbaks på den här kvällen då vi gjorde kärleksrådet tillsammans. Så lovar jag att ni kommer att börja skratta och le igen.